God dag allihopa. Idag skulle jag visa en ny visp som jag fått in. Heter Facus, tror vi i alla fall. Vi har tre varianter. Classic, en helt vanlig visp, traditionell. Light, likadan fast med lite tunnare spröt. Och Naked, som är som en light ungefär, fast utan gummi. Så att det är metall här då. Så det blir väldigt, väldigt lätt. Det som är speciellt med Facus är ju då alltså att de har, ska vi se om vi kan se här då. Tre olika lägen här. Då är det en kula. Ska vi se här. Nu börjar hända grejer. Klick. Då har vi ett läge. Nästa läge. Klick. Och så tredje läget. Och då sitter ju lägena fast. Det finns ju andra varianter, men då halkar det lätt ut. Speciellt när det blir lite slitet. Men här är det liksom en kullåsning som gör att den behåller lägena på ett väldigt fantastiskt sätt. Och på Classic och Light, precis likadana, bara att det är tunnare spröt, så har du tre lägen. En Naked då, som är lite tunnare och mindre, där har du två olika lägen. Det här är ju en väldigt lätt och smidig liten visp. Så att så är det. Så de här har vi. Ni kan hitta dem på hemsidan. Sök på FACUS, Facus. Finns under stockar / vispar annars. Väldigt bra, ny. Made in Italy. Tack, hej.